Varmt välkomna till Konstantin Talks premiären, Valborgsmässoafton. Jätteroligt att du vill vara med, Gunnar. Hej. Tack. Hur är läget? Ja, det är bra. Det är bra. Sitter du hemma eller är du på museet? Det är på museet. Mm. Yes. Har ni öppet? Vi har öppet, ja. Mm. Men jag själv jobbar bara till ett idag. Ja. Då fångade vi det precis i god tid då. Ja. De här samtalen, de kommer ju att ske nu framöver, och vi tänkte så här att vem är det väl bättre än Gunnar att börja med? Vi har träffats ganska många gånger, framförallt när jag jobbade på Riksutställningar tidigare. Mm. I samband med vandringsutställningar. Vi har haft ett par samarbeten på gång också som av olika anledningar inte blev av och sprungit in i varandra på utbildningar och kurser och i andra sammanhang. Mm. Vad jag vet så har vi inte gjort någonting ihop på det här sättet, det digitala sättet. Nej. Det blir en utmaning. Men varje gång som man har besökt er så har man slagits av, och inte bara jag utan mina kollegor också, hur fint och bra ni verkar kunna komma överens med varandra och samarbeta med varandra. Och flera heter ju, förutom det är Renlund som jag mött där, Ulf och Ida till exempel. Mm. Många fler än så. Fast de har slutat. Jag vet. Men du finns kvar. Jag finns kvar. Mm. Du är ju utställningstekniker, inte sant? Ja. Hur länge har du jobbat på Norrbottens museum? Sen 91 har jag jobbat. Mm. Men då när jag började, då började jag faktiskt som inte utställningstekniker, utan då var jag vaktmästare. Aha, okej. Okay. Mm. Och då ägde vi fastigheten här. Mm. Och det gör vi ju inte numera. Mm. Nu är det ju landstinget. Mm. Mm. Eller regionen heter väl numera. Mm. Mm. Hur kom det så att du började på museet då? Ja, det var ju så att det kom ut en annons i tidningen om att de behövde folk hit. Så jag sökte på den då. Jag och 70 till. Det var värst. Ja. Sökte på den. Mm. Och berätta hur det gick till när du blev utställningstekniker. Du började som vaktmästare 91 och sen så jobbade du som det och sen så blev du utställningstekniker. Hur gick det till? Ja, det var då så att man, genom att vi inte hade någonting med fastigheten att göra, så gjorde man om min tjänst då, till utställningstekniker. Mm. Mm. Och det var väl 95 tror jag det var. Uh-huh. Man gjorde om den. Vad hade ni för verkstäder och faciliteter, infrastruktur då? Mitten på 90-talet? Ja, då hade vi ju en fin verkstad faktiskt nere på ett par kvarter ifrån museet. Mm. Som var då på, det var 500 kvadrat. Mm. Så där hade man ju stora maskiner och fina maskiner. Mm. Det finns ju inte kvar någon mera. Nej. Det har ju krymts ner allt eftersom åren går. Ja. Så nu har vi en liten verkstad på, ja, världen på 60 kvadrat. Ja. Så det är mycket handverktyg numera. Ja. Vad kan du göra för någonting då i verkstaden nu? Ja, men vi kan väl göra det mesta. Det kan undgå att göra mycket med handverktyg. Jo. Mm. Det gör det. Mm. Men det är ju problemet då att man ska upp i huset. Mm. Och då har vi sån liten hiss. Så man kommer in med grejerna. Mm. Så man får göra färdiga grejer och så får man montera ihop det när man kommer upp i huset. Mm. Så är det. Mm, förstår. Vilka kollegor jobbar du regelbundet med? Då har jag ju en tjej som jobbar med mig som heter Maria Viggefors. Mm. Som också är tekniker då. Mm. Fast hon jobbar bara 50% med mig då. Mm. Mm. Och sen så har vi ju då, vad heter det, producent då, Matilda Eriksson. Mm, just det. Och hon har ju jobbat inte så länge här, kan det vara 4, ja, kanske 5 år. Svårt att hålla reda på åren nu. Mm. Men det är väl de som man jobbar mest med. Ja. Men sen så är det ju mycket man
Vi har ju då den publika avdelningen. Mm. Och vi är väl en 12 personer här. Och det är ju alltid från städ till reception och, som är på vår avdelning. Ja. Hur många är ni totalt på museet? Numera så tror jag vi är bara 44 stycken eller 45 kanske. Mm. Här på mitten, eller 2000 där. Då låg vi på 60. Ja. Så hur var det i mitten på 90-talet då? När du började? När jag började, då var vi också någon 40, tror jag. Ja. Mm. Men då var jag ju helt ensam som håller på med utställningar. Ja. Och sen så kom du in då, man började plocka in då lite folk. Och ja. Då fick man ju någon att jobba med. Mm. Vad är det för slags? Alla kanske inte har besökt Norrbottens museum. Kan du inte säga något om vad det är för institution? Ja, men det är alltså ett länsmuseum som byggdes då 1936. Mm. Då tror jag man, när det då öppnades 36, då var de 4 stycken som jobbade här. Mm. Och sedan så ändras det ju om då här. Då var det ju en stiftelse där på, vad var det, på 70-talet tror jag. Ja. Det var en stiftelse det här. Mm. Så då hade man ju två huvudmän. Det var det kommun och landstinget som var. Mm. Sedan så gjordes det om då, så vi hamnade helt och hållet i landstinget. Mm. 99 var det. Mm. Och då hade ju de hunnit ta över fastigheten här också. Mm. Så vi har ju egentligen ingenting med fastigheten att göra. Nej. Men vi vill ju ändå bygga om och ändra om. Och då får man ju förhandla med dem hela tiden, saker och ting. Mm. Förstår. Så det var ju egentligen lättare att jobba när det var en stiftelse än när det var hamna i landstinget. Mm. För då hade man ju högsta chefen som satt här. Då kunde man förhandla direkt. Liksom, och det var mycket enklare att göra saker och ting. Mm. Men då var det ju det här med pengar och driva fastigheten och sånt där. Som gjorde att man tyckte att det var bättre att de tog över. Mm. Och så var det väl lite grann det där också. När man då är ett museum som ska vara i hela länet. Mm. Så var det väl kommunen då som tyckte att det var lite dumt att de skulle stå och betala för saker och ting som skulle hända i Gällivare. Mm. Mm. Då var det ju lite annat. Mm. Har museet verksamheter utanför Luleå? Finns det filialer av olika slag? Ja, vi har ju alltså inte utanför Luleå. Vi har ju alla verksamheter som vi har ute på Björksgatan. Mm. Som ligger då, vad kan det vara, 7 kilometer härifrån. Mm. Där har vi ju alla arkeologer sitter ju där och fotografer, byggnadsantikvarier. Mm. Vi har alla föremål har vi där ute. Mm. Så på själva museet så är vi är ju publika avdelningen som är. Ja, fattar. Mm. Vad har ni för föremål då? För saker, för samlingar, för skatter? Ja, det finns det mycket av, herregud. Det är mycket föremål som är där. Jag vet inte riktigt hur mycket föremål det är. Nej. Men det är ju också, jag menar alla foto som finns, det är ju miljoner det som handlar om. Mm. Och det är ju, ja men det är stort, det är stort. Mm. Men det känns lite tokigt att det är så långt borta. Att det är svårt att föra föremål hit och... Mm. Det hade ju varit enklare om det hade legat tillsammans med museet. Mm, förstår. Mm. Kan du försöka beskriva lite när ni gör utställningar, en produktion, stor eller liten, vandrande eller fast, tillfällig eller en som står länge. Hur brukar det gå till ungefär? Om du tänker på dig själv främst, vilken funktion och roll har du i? När det gäller den så är det ju alltid från snickeri till
att man håller på med belysning och sånt. Mm. Det är ju sån, belysningen är ju någon sån där grej som jag tycker är lite kul också att hålla på med. Mm. Men ofta nu så är det ju att vi, det blir ritningar som kommer och så ska man göra saker och ting till den. Mm, just det. Och när vi nu till exempel byggde arkeologi, då var det ju en sån här utställning som är så stor. Mm. Och där det ska göra stora saker till. Mm. Och då får man ta upp materialet och eller beställa hit och så får de hissa upp det och så får vi plocka in grejerna genom fönstret. Wow. Och så får vi bygga där uppe. Mm. Därför det blev så stora grejer. Alltså, så det är ju montrar som är jättestora och tunga. Och sånt där går inte att ta i hissen. Vi har ju fått allting förändrat där. Mm. När man satt in en ny hiss så var det mindre hiss än vad den gamla var. Mm. Men den gamla var ju också inte så stor heller. Mm. Men det är ju till exempel när det kommer nu en utställning hit så är det ju ofta vi får plocka upp grejerna här nere. Mm. Tömma lådor som står i entrén. Mm. Och så sätta in i hissen. Mm. Och så leverera bort lådorna. Mm. Det låter så, lite knepigt. Det är ju en fastighet från 36. Mm. Då tänkte man ju inte alls så, utan då var det ju fasta utställningar, allting. Mm. Så det var ju stor skillnad. Det är arkeologi i Norrbotten du menar, eller hur? Arkeologi i Norrbotten. Som finns och ser just nu, eller hur? Ja, den har stått nu ett par år där, som vi byggde då. Mm. Där byggde vi ju då, det delade vi ju upp, jag och Maria då. Maria byggde de montrarna som stod på golvet, eller står på golvet. Mm. Och jag byggde den stora. Mm. Och de där är ju klimatanpassade också. Ja. Så är ju klimatanläggningar till dem. Ja. Vad är det för slags material i montrarna? Det är ju mycket MDF yttre. Mm. Sen så blir isolering. Mm. Det är ju plast och sen så satte vi då, vad heter det nu då? Det heter ju, nu kommer jag inte på vad den heter, den här plastskivan här. Forex. Ja. Mm. Mm. Forex-skiva som är klätt på insidan. Mm. Så det, och så har man då tätat helt och hållet. Mm. Så den, de är väldigt klimatanpassade, eller miljöanpassade. Så vi har ena då som vi kör fuktigt i, där det ligger på 50% luftfuktighet med träprodukter i. Mm. Och så har vi där vi har någon, sten och metall och sånt där, där är vi bara 20% luftfuktighet i. Mm. Och det var ju lite klurigt att komma på hur man skulle kunna göra det där så det blir bra. Mm. Kom du på det själv eller var det i samarbete med Maria och konservatorer eller andra? Eller ja, hur? Precis. Ja. Mm. Mm. Så det var ju så det gick till. Ja. Är du stolt och nöjd med den utställningen? Ja, montrarna det är ju fina. Mm. Det tycker jag ju. Mm. Visst. Vad är det annars du, om du får så här, ja, men den produktionen, är det något annat du tänker på så där speciellt? Ja, det är ju då att vi satte in de här små LED-lamporna, sådana där pyttesmå, som jag tycker varit väldigt snyggt också i den. Och det har varit ett bra ljus där inne. Mm. Det tycker jag. Gör ni vandringsutställningar nu? Det är länge sedan vi gjorde någon riktig vandringsutställning. Ja, förr gjorde ni rätt ofta det, eller hur? Ja, det gjorde vi mycket vandringsutställningar och mycket barn vandringsutställningar. Mm. Och det var ju, och då var vi, ja, det var ju lite ett annat gäng också som jobbade här då. Mm. Så vi var ofta hela avdelningen och jobbade med det. Mm. Så det var det mycket med. Mm.
Reste du runt och byggde upp dem då också? Då fick man åka i Norrbottens län, ja. Ja, för det var för främst länet det var, eller hur? Det, ja. Mm. Fast vi var lite grann utanför också. Vi var satt upp i Skellefteå, Umeå, Lycksele också. Mm. Utställningar och sådär. Så det, nej, det är något jag saknar idag, alltså, att föra ut sådär. Det var kul att träffa folk och det varit nya lokaler och sådär. Mm. Till slut så var det så där man visste exakt hur lokalen såg ut och så man kunde nästan bygga utställningar efter andras lokaler. Mm. Ja. Det var roligt. Ja. Ni använder för att nå ut i län, kan jag tänka mig i alla fall, det verkar så från mitt perspektiv åtminstone, nätet är väl i ganska stor utsträckning idag, det är ju ändå en skillnad. Mm. Ja, visst är det så. Eller hur? Ja, visst. Visst är det mycket digitalt nu med. Och även att ni så att säga, samarbetar mellan det fysiska och nätet också, att en del produktioner finns live så att säga fysiskt men även på nätet liksom, så att det är ett samspel. Så. Ja, det gör det. Visst. Mm. Jag jobbar ju inte så mycket med det digitala. Om du tittar tillbaka på när du började för 30 år sedan, ish. Ganska precis 30 år sedan, faktiskt, eller hur? Ja. Och tänker på din roll och på utställningsmediet kanske särskilt. Vad är de stora skillnaderna? Är det att man tänker väldigt mycket på miljö idag? Eller vad? Ja, nej, men sen så blir det ju mer att det digitala är ju i utställningen numera. Mm. När jag började för 30 år sedan, det var något digitalt. Och jag hade ju inte ens dator. Nej. Det var ju glödlamp. Mm, just det. Och då körde man ju bara glödlamp. Så det var väldigt varmt i museet. Därför ville man ju ha 75 watt på dem. Mm. Så det var ju kopiösa mängder värme då. Mm. Ja. Mm. Nej, så det var det enda som man visste då, liksom, det var väl diabildsprojektorer som kunde snurra på. Ja. Med det härliga klicket. Ja, precis. Ja. Ja. Det var väl det mest avancerade då. Ja. Ni har ju... alltså ni visar verksamhet, ni har en publikverksamhet som du jobbar med, men ni har ju magasin också, samlingar som inte är tillgängliga för allmänheten i alla fall. Jobbar du där också? Nej, jag jobbar inte. En del gånger så har jag varit ute och hjälpt dem med saker och ting, där, men annars är jag ju mest på i museet. Ja, just det. Mm. Men de här magasinen är så att man kan beställa och få komma dit på besök också. Ja, det är så. Även allmänheten kan göra det, eller? Ja, ja. Mm. Ja. Det är ju fina magasin numera. Mm. Och de är ju också, där har man ju också klimatanläggningar och sånt. Mm. Så nej, de är fina. Mm. Och det som finns i museet, det som visas publikt i museet, jobbar du med att underhålla och överse och reparera, hålla koll? Förstår du vad jag menar? Jobbar du med det också? Ja, eller? Det är mycket sånt också. Mm. Det är det. Hur jobbar ni med det? Har ni rutiner för det? Eller, nej, men det blir väl mest, det blir väl mest också det här att numera så har man stängt måndagar. Mm. Och då blir det måndagar man lägger på, där man kan fixa grejer i utställning och sånt. Mm. Då kan man lämna verktygen på golvet och spela ingen roll. Just det. Annars kan man alltid hålla reda på dem. Mm. Genom att vi har ju ändå barn också som springer här. Just det. Ja. Så det gäller att hålla ordning på grejerna. Ja. Ja. Vad är det som är det roligaste med att vara utställningstekniker då? Att komma på saker och ting, lösningar på just det, så ska vi göra saker. Mm. Det är väl det roligaste. Och att man kanske hittar något nytt material också. Just det. Mm. Det kan vara också kul. Mm. Det där, att det funkar. Mm.
Hur gör du då för att lösa utmaningar och hitta nytt material? Var får du inspiration eller kickar eller energi ifrån? Nej, men mycket, mycket går man ju på nät numera. Förr fick man väl fara runt och hitta saker och ting. Men som nu, vi har en vårutställning som ska vara nu. Och där har man då, det är våran producent som faktiskt har hittat de här små magneter. Och då kan man sätta en nubb på väggen. Och så sätter man då bilden framför, så sätter man magneterna där, så då behöver man inte sticka hål i dem eller någonting. De var 5 millimeter sådana där små magneter. Jättesnyggt kommer det att bli. Är det konstverk eller? Det är konstverk, ja. Och det är Sunderby Folkhögskolan. Folkhögskolan som ska göra. Kul. Så det blir roligt att se hur det kommer att funka i verkligheten. Vad tror du, precis som jag, så är ju du utställningsperson. Var är det på väg någonstans egentligen, mediet? Jag är ju lite rädd för att det blir för mycket av det här tekniken nu med iPad och allt möjligt sånt där som för in. Man får för lite det här man skapar. Ja, men som på 90-talet, då skapar vi mycket miljöer. Att man gjorde en miljö, man fick en känsla av hur såg det ut då. Det blir mindre det där. Nu sätter man allting på bild eller man ska ha men mycket sådana teknikgrejer in. Jag är lite rädd för det där. Det blir lite för mycket av det. Vad tror du publiken tycker då? Jag kan ju se alltså. Men vi har ju mycket iPad som står. Det är många som inte ens bryr sig i det utan man går förbi. Man kanske läser lite text men sen så går de. De vill se föremål. Det är det man vill ha i utställningen. Det är ju föremålen. Man vill komma tillbaka till det gamla och se hur det var. Det är ju det jag tycker museet ska visa upp också lite grann. Även om föremålen kan vara känsliga och så. Det går ju att bygga saker och ting så man ändå kan se dem och förstå hur det funkar. Vad behöver man kunna och vara bra på för att vara en bra utställningstekniker skulle du säga? Man kan nog inte bli något specialist på någonting. Jag tror man ska kunna lite saker om allting. Du kan nog inte vara en specialist för att vara en utställningstekniker. Måste nog kunna fixa det mesta. Och framförallt om du jobbar på ett länsmuseum. Det som, jag är ju för det mesta ensam. Jag kan ju inte bli specialist på att sätta ljus nu till exempel. Som jag tycker är kul. Det tycker jag är ju roligt. Men jag kan ju inte vara en specialist på det. Utan man får lära sig lite saker om allting. Förstår. Det tror jag. Har du kontakt med kollegor på andra, det behöver inte vara museer för all del, med kollegor i Norrbotten? Nej, det har jag inte så mycket faktiskt. Nej. Det har jag inte. Tidigare så hade jag mycket med Teknikens hus. Just det. Jag var ju med och byggde upp Teknikens hus. 88. Som ju är ett Science Center-liknande institution kan man kalla det för, va? Ja, visst. Visst. Specialister på barn och unga också. Ja. Vandringsutställningar. Det gör de ju också. Ja. Gör de ju också, eller hur? Men det blir ju sådär då. Folk slutar. Går i pension och sånt där. De försvinner. Då tappar man kontakten. Så blir det. Vad skulle du ge för, om det är någon som så här funderar på, och precis som du gjorde för 30 år sedan, och söka jobb
på ett museum och jobba tekniskt, praktiskt, bygga saker? Vad skulle du ge för råd då? Oj, nej, men det är väl just det där. Lära lite saker om allting. Att vara mångsidig. Mångsidig, nyfiken. Ja. Visst är ju, det är ju kanon det, om du kan saker om ting. Vad skulle du, om du fick, det funderar jag på ganska ofta, om man fick ändra någonting på sin arbetsplats, vad skulle man vilja ändra på då? Det pratar man ju hela tiden om också. Vad skulle du själv, om du fick ändra någonting på Norrbottens museum, vad skulle det vara? Nej, men om jag fick ändra någonting, då skulle jag bygga om. Då skulle jag bygga flyglar till museet här, med riktiga utställningslokaler. Och en riktig verkstad. Förvaringsutrymmen. Så kunde man ha museet som kontor. Just det. Vi har ju inte så stora lokaler. Jag tror den största lokalen här är på 110 kvadrat. Det är ju inte stort. Nej. Men vi hade ju när vi jobbade hon Majvo Röstegren. Ja. Jobbade ju här som chef. Och hon tog ju fram ritningar på flygeln. Och ja, det var ju nästan så det gick igenom det. Alltså det finns ritningar alltså ändå. Det gör det. Visst. Det gör det. Jag förstår. Vi kommer ju som sagt att ha sådana här samtal framöver med fler personer. Och kanske inte bara från museer heller, utan från andra delar i utställningsbranschen och konstateringsbranschen. Är det någon särskild som du skulle vilja lyssna på? Oj, det vet jag inte om jag har någon. Jag vet inte om jag kan namnge. Eller från någon institution, eller från något museum, eller något företag. Ja, det är ju de gamla som har jobbat på Riksutställningen som kan snacka lite grann. De känner ju till det. Det skulle vara kul att höra vad de säger. Ja. Tack. Tar till med det. Det ska vi försöka ordna. Ja, men klockan har lidit till lite över 12, vi hade sagt till 12. Ska väl inte hålla på allt för länge, det är ju Valborg och allt. Men jag skulle vilja tacka så hemskt mycket Gunnar för att ställa upp. Jättetrevligt. Lycka till framöver med både ditt jobb och med museets verksamhet såklart också. Hoppas vi kommer stärkta ur den här pandemin också. Ja, precis. Så småningom. Tänkte att vi, om det är okej för dig, att vi gör det möjligt för de som lyssnar att ställa frågor direkt. Alltså ja, att de... det går bra. Bra. Hör du oss, Annika? Har vi fått några frågor i chatten? Inte så mycket frågor. Nej. Hur ofta, får jag ställa en fråga, hur ofta byts det utställningar? Jo, nej, numera så står de ganska länge. Det har ju två lokaler nu som där kommer då så året ut. Och det är ju Luleå 400 år. Eller det är ju en samarbete mellan Piteå museum, Luleå museum och Tornio. Vi alla fyller 400 år i år. Och den utställningen den står ju året ut. Ja. Arkeologi står ju också länge. Men så kommer jag säkert att stå till nästa sommar, det tror jag. Men annars här har vi har ju de små lokalerna här nere där vi har konst. Och där kan det ju bytas efter 2 månader. Ungefär något sånt. Vill du hoppa in i samtalet, Adina? Jag ser dig. Nej, det gör jag inte, men jag ser ditt namn i alla fall. Du får unmuta dig i sånt fall. Hej, Adina. Jag ska starta ner med en mic också. Stort tack för ett jätteintressant föredrag.
eller samtal kanske jag ska säga. Jag håller med dig väldigt mycket. Jag har jobbat själv sedan 89 på museum, så att jag känner ju igen den här resan som har varit och hur det har ändrat sig från liksom tidigt 90-tal fram till idag. Man gick från ganska små institutioner och sen så har de liksom svält. En gång i tiden var föremålen i centrum, idag är det tekniken som är i centrum. Precis, ja. Och min uppfattning är att publiken vill se föremål, för teknik, det kan man sitta hemma i vardagsrummet och bläddra. Jag menar, det har vi gjort nu i ett drygt år. Man längtar efter att få se föremålen live. Precis, ja. Och jag har också arbetat på museum där man har väldigt mycket teknik i utställningen. Och det blir kostsamt, för det, tekniken, jag menar, utställningen går upp, man har vernissage och sen ska den underhållas, och då finns det inte pengar att underhålla de tekniska bitarna som har varit bildspel, videoprojektioner och vad det nu kan vara för någonting. När jag arbetade på Etnografiska museet så hade vi också ett stort snickeri med 4 fantastiskt skickliga tekniker som alltså var fast anställda av museet. Vid utställningsproduktion så tog man också ofta in, om det var större produktioner, extra personal som dels arbetade inom museibranschen men också väldigt mycket teaterbranschen. Okay, yeah. Med vana med kulisser och annat. Så att och där finns ju idag... Man säger ofta att man inte behöver den typen av personal på museerna, för man kan köpa in den personalen. Ja, det är klart du kan köpa in en snickare, men du får inte den här kontinuiteten. Du får inte känslan. Du saknar någonting inom museet. På Etnografiska museet var det dessutom så att samtliga 4 tekniker gick i pension inom 2 år och inga nya anställdes. Och då var det andra som kanske fick ta över utan att ha den gedigna kunskapen. Som arbetsgivare kan jag tycka att det hade varit positivt, tror jag, för verksamheten om man hade haft en överlappning. Det ger så oerhört mycket att kunna få gå bredvid en erfaren person. Tack Adina. Vi har fått en fråga här jag sett i chatten. Nu ska vi se om jag kan få upp den. Ja, det kunde jag. Från Olof. Olof, vill du ställa frågan själv eller ska jag läsa upp den? Du får gärna unmuta dig i sånt fall. Hej Jonna, Olof Larsson, Jönköpings läns museum. Hej. Jag hade en fråga gällande vandringsutställningarna. Du sa att ni hade något samarbete med Luleå museum. Bygger ni vandringsutställningarna på plats eller anlitar ni extern personal? Nej, då, när vi bygger vandringsutställningar så bygger vi dem själva. Och då var det ju ofta att vi var hela avdelningen som var med och gjorde de här barnutställningarna. Hur många är ni som är med och bygger idag? 2, 3 kanske. Max. Har ni formgivare på plats också? Jo, det är hon som är producent som ofta är formgivare också. Okej. På den. Matilda. Bra fråga. Glömde ställa den. Tack. Hur har ni det då, Olof? Det är ju lite annorlunda nu, så har jag ju faktiskt tagit in ganska många formgivare som vi försöker bygga en del, men jag har inte riktigt resurser för det, så jag får ta in extern hjälp i vissa utställningar. Nu har vi en som vi ska bygga som heter I skuggan av ett äppelträd, en ganska stor satsning för oss i länet då, som ska nå ut till alla små städer runt om Jönköpings län. Och där ser jag väl att en del kan vi göra in-house, men mycket har jag fått förlägga externt. Tack. Tack. Vad säger du Gunnar, ska vi avrunda och ta Valborg och tacka för visat intresse?
Ja, jättekul. Tack så hemskt mycket Gunnar. Det var jätteroligt att prata med dig och ja. Hoppas att vi ses snart fysiskt. Ja, ja precis. Precis. Vi önskar alla som har lyssnat en jättetrevlig helg och trevlig valborg. Ja, precis. Så ses vi i kommande talks, hoppas jag. Ha det så bra. Tack så mycket. Tack. Hej då.